Alla programspråk, oavsett hur de är byggda eller gjorda, har någon form av lexikal struktur. Jag tänkte vi skulle titta på hur just Javascripts lexikala struktur ser ut och vad som är speciellt med den. En lexikal struktur, om vi börjar där då från början, så en lexikal struktur det är då så att säga regelverket som bestämmer hur man hanterar ett språk. Alla språk har någon form av regelverk som enkelt säger att om du gör på det här sättet så blir det rätt och gör du på något annat sätt så blir det fel. Alla språk har det och även Javascript. Jag tänkte vi skulle prata lite grann om den lexikala strukturen som gäller just för Javascript då. En bra sak att komma ihåg är att JavaScript uteslutande använder sig av Unicode. Som ni vet så finns det ju ett flertal olika teckenuppsättningar och olika teckenuppsättningar innehåller olika många stycken tecken. Vi kan till exempel inte skriva å, med ASCII-uppsättningen av tecken eftersom å, inte finns med i ASCII-uppsättningen av tecken. Det här är faktiskt ett tämligen stort problem som man på ett väldigt snyggt sätt har löst i JavaScript genom att använda sig av Unicode istället. Unicode-teckentabellen är en väldigt stor teckentabell. Det är en teckentabell som tar upp åtminstone två byte per tecken vilket ger oss en teckenrymd på väldigt många tecken. Vi kan utan problem i JavaScript döpa variabler till ålder till exempel. Vi kan använda svenska bokstäver i variabelnamn utan några som helst problem. En annan sak med JavaScript är att JavaScript är precis som nästan de flesta programspråkerna, case sensitive. Det betyder att om du använder en stor eller en liten bokstav så är det två olika bokstäver helt enkelt. Om vi tittar till exempel på skärmen här while, while och while som är skrivet på några olika sätt är olika saker. Om du har stora bokstäver eller små bokstäver så är det två helt olika tecken. Så Stora p och lilla p är lika olika tecken som r och t till exempel. HTML är ju inte case Sensitive som ni kanske vet om vi bortser från XHTML så är ju inte HTML något som är Case Sensitive. Om vi skriver H1 med stora eller små bokstäver spelar det ingen roll. enda som är Case Sensitive är XHTML där man då föredrar små bokstäver. För flera år sedan så skrev man alltid HTML-taggar med stora bokstäver. Det här har XHTML suddat ut så om man använder sig av modernare HTML-varianter som till exempel HTML 5 så brukar man normalt sett faktiskt alltid skriva alla taggar med små bokstäver. Om vi tittar till exempel på OnClick-metoden Onclick kan man ju säga i html-kod och då skriver man onclick med små bokstäver. Däremot om du vill hantera JavaScripts funktion som gör samma sak om du vill fånga en onclick-händelse i JavaScript så är det stor bokstav på C i klick. Så onclick med små bokstäver kan det heta i html medan i JavaScript så heter det med stort C i JavaScript. Ytterligare så säger vår lexikala regelverk att om vi ska skriva tecken som är specialtecken till exempel ett E med en apostrof över så kan man då skriva dem antingen med hjälp av att hitta den knappen på tangentbordet eller så kan vi använda så kallade shortcodes för just det tecknet. Backslash U00E9 eller Backslash U0301 är då två stycken Teckentabells motsvarigheter till e med apostrof över. En annan bra sak att kunna när man programmerar är olika varianter av kommentarer. I JavaScript precis som i flera andra språk så har vi två stycken olika varianter av kommentarer vi kan använda oss av. Den ena kallas för en radkommentar och den andra för en blockkommentar. En radkommentar känner man igen på att det är två stycken snedstreck. När sedan Parson läser den här Javascriptkoden och försöker tolka och göra någonting med den. Om den stöter på teckenkombinationen snedstreck snedstreck så kommer den att ignorera resterande utav den raden. Vi kallar det för en radkommentar. Den andra varianten av kommentarer är en blockkommentar och vi känner igen en blockkommentar på grund av att den börjar med ske stjärna. Efter det att parson i JavaScript stöter på snedstreck stjärna så kommer den att ignorera allt ända tills den stöter på teckenkombinationen stjärna snedstreck. Det där kallas för en blockkommentar. Att använda sig av blockkommentarer i kod är väldigt väldigt vanligt. Om du till exempel har ett fel någonstans i din kod och du inte riktigt kan peka var felet ligger är det en ganska vanlig felsökningsteknik att kommentera bort halva koden och se om det fungerar. Och Om det då fungerar, ja då har du då nyss någonstans i ditt kommentarsblock ett fel i koden. Så där är de två olika varianter av kommentarer som vi kan använda oss av i JavaScript. För att fortsätta då. Värden eller som det heter på engelska, literals. Så är då en literal någon form av värde som kan uppträda i ett program. Alla former av literals är värden och på bilden framför oss ser vi några olika värden. Det här är en liten mängd av de tänkbara värden som kan då finnas i JavaScript. Exempelvis 12 som då är siffran 12 eller 1,2 eller Hello World och så vidare. True, False, Null Alla de här är då olika värden eller som vi kallar dem för literals eh, det är bra att vara med från början på vad de här orden betyder för senare så kommer vi då att både i kursen använda de här orden rakt upp och ner och dessutom så kommer ni att stöta på de här orden när ni googlar runt lösningar på eventuella frågor som ni har. Så att vara med från början på de här orden är en bra idé. I JavaScript så använder man precis som i de flesta andra programspråk identifierare för att kunna referera till variabler eller funktioner. Vi kan ju naturligtvis skapa oss så kallade variabler i JavaScript. Vi kan än så länge se variabler som en lagringsbehållare för någon form av data som vi har samlat på oss. Och i JavaScript så använder man då dessa ord som man hittar på själv som en referens till en viss variabel eller en viss funktion. I Javascript fungerar det på det sättet att alla identifierare måste börja med antingen en bokstav, underscore eller dollartecken. Man kan inte ha en siffra som, som identifierare, i alla fall inte som första tecknet. Om vi tar exempel så kan vi säga som så att 13 kossor kan vi då inte skriva som identifierare men däremot så kan vi säga kossor 13 istället. Om vi nödvändigtvis vill använda oss av 13 kossor som är identifierade så behöver vi skriva i sådana fall underscore 13 kossor eller dollar 13 kossor. Nu var det ett ganska dåligt exempel därför att 13 kossor är troligen ett, för det mesta i alla fall ett ganska dåligt namn på en variabel eller en funktion. I rutan ner till här så ser vi då några exempel på vanliga och giltiga identifierare. Alla de här identifierarna fungerar och de som jag har skapat här är i som är en väldigt vanligt förekommande variabel om du ska räkna på saker och ting i någonting som kallas i en for loop eller liknande. Min-variabel, också ett bra namn. Understreck namn eller dollar sträng, eller varpi är lika med 3,14. Pi är ett fullständigt giltigt tecken att använda som variabelnamn. Som vi kommer ihåg så använder sig JavaScript av Unicode-teckentabellen för att kommunicera med text. All form av text i ett JavaScript-program är Unicode-tecken och Pi är ett helt vanligt tecken som ingår i den här Unicode-teckentabellen. Pi är ett precis lika vanligt tecken som S är i JavaScript. Båda två är tecken som finns i Unicode-tabellen. Alla programspråk har en uppsättning av reserverade ord. Ett reserverat ord är ett speciellt ord som ger funktionalitet åt ett visst programspråk. Vi kan inte använda de här orden hur som helst på grund av att de här orden har en viss innebörd. Om vi tar äpplen till exempel så har äpplen ingen innebörd men om vi använder istället ordet els så har då ordet else en viss innebörd. De här reserverade orden lär man sig allt eftersom och de reserverade orden kan vi inte använda som till exempel namn på variabler eller funktioner eller liknande. Om vi till exempel skulle använt ordet return som ett funktionsnamn så skulle det lätt kunna förväxlas med den här speciella innebörden som just ordet return har. När vi ändå är inne på ordet så kommer vi nämna som så att return använder man för att returnera ett värde ifrån en funktion som har gjort sitt och ska nu leverera någon form av utdata. Så alla de här orden har en speciell betydelse. De är mer än bara vanliga ord och de här orden kan vi inte använda oss av rakt upp och ner i ett JavaScript-program därför att då förväxlar vi betydelsen av ordet med ett vanligt ord så att säga. Jag tänkte vi skulle ta och göra ett litet exempel och första exemplet i alla programspråk skall per definition lagen säger att första exemplet man alltid gör är ett program som heter Hello World. Så dags att släppa loss Editon och göra ett Hello World program. Det jag har gjort hittills är att jag har tillverkat mig en liten mall. Mallen specar upp en dock-type på HTML, det vill säga jag använder HTML5 i det här dokumentet. Dessutom säger jag att content-typen i det här programmet är den har en carset på UTF-8. Det betyder det att jag kan i den här filen använda mig av tecken ifrån teckentabellen UTF-8 eller Unicode om vi vill uttrycka det på det sättet. Vi ser här nere i hörnet att filens format är UTF-8. Var noga med detta. När ni sparar era filer, var noga med att ni sparar dem i teckenformatet utf 8 Att skriva ”careset” är lika med f 8 innebär att jag har gjort halva jobbet. Andra halvan av jobbet får jag genom att spara filen med teckenkodningen utf 8 Editorn som jag sitter på för tillfället heter Notepad++ och den har en tab som heter just encoding och här kan vi se då att den här filen är kodad enligt UTF8. Det är precis så som det ska vara. UTF8 vill vi använda oss av när vi skriver i princip all form av kod för webben. Annars kan vi inte använda våra konstiga A med ringar och prickar och grejer över. Första exemplet ska vara Hello World så vi skriver Document.Write som då är funktionen för att skriva ut text på skärmen. Inom parenteserna önskar vi ha dubbelfnuttar och därefter ska det då finnas en sträng. Låt oss skriva Hello World in JavaScript som sträng. Om vi nu sparar den här filen som två helloworld.html så kan vi då titta på den här filen i en webbläsare. Vi ger oss till webbläsaren och öppnar filen vi just gjorde Hello World in JavaScript och vi ser att Hello World in JavaScript är utskrivet på skärmen. Det här blir vårt första exempel. Jag tänkte vi skulle fortsätta lite grann i den här och testa kommentarer också. Det fanns ju två varianter utav kommentarer. Radkommentar var den ena varianten och den andra varianten är en blockkommentar. En radkommentar känner vi igen på att den börjar med två stycken snedstreck och resterande del av den raden kommer att bli ignorerad när vi läser den här. Den andra varianten av kommentar heter blockkommentar. Nu skrev jag den här stjärnan bara för att jag brukar göra det, ursäkta mig. Men den här blockkommentaren den kommenterar bort vad som helst. Om vi skriver en kommentar här så kan vi då skriva vad som helst i programmet ända tills dess att vi stöter på rest, motsvarande. Om vi sparar och tittar i vår webbläsare kör en Reload och ser att inget har förändrats i programmet. Jag kan välja att inte skriva ut World genom att kommentera bort det. Om vi kommenterar bort Hello World på det där sättet så kommer inte det att skrivas ut. Sparar och testar. Förlåt, så kan vi inte göra. Eftersom vi har en sträng här så tolkas ju det som finns här i som en sträng. Så, så kan vi inte göra. Men Radkommentarerna känner vi igen på att det är två stycken snedstreck och blockkommentarerna känner vi igen på att det är snedstreck och allt därefter kommer att bli ignorerat ända tills den här. Om vi testar på det där och skriver ut Hello World in JavaScript flera gånger så ser vi att vi kommer ut med Hello World in JavaScript flera gånger. Om vi då lägger en blockkommentar runt det där så kommer via att kommentera bort dessa tre raderna om vi sparar och testar så ser vi att Hello World i JavaScript bara skrivs ut en gång precis som vi anade. På det där sättet kan vi använda oss av JavaScript för att göra enklare saker och det här får bli en liten introduktion till JavaScript.